lite mer. Ja, vad ska ni leka med nu då? Sand. Leksand? Ja. Är det sån här magisk leksand? Ja. Ja, just det. Det är lite magisk leksand. Wow. Får jag ta lite i handen? Ja. Och testa. Wow. Kavla, kavla, lilla degen. Vad ska det bli nu då? Det kommer en kaka. En kaka? Ja. Jag ska smaka den på fickan så här. Ja, om du ska göra paj så behöver du väl lite. Här har du en tallrik. Där. Och här har du en stekpanna. Och här har du ett grilljärn. En till kavel om du behöver. Stekspade behöver du väl? Ja, en stekspade. Och man till en prick. Och nu lägger jag så här. Och sen då tar jag här. Och här. Oj, oj, oj. Så blir det prick. Mm. Som är prick. Nu då tar vi här till ugnen och till mango ravi. Lurik är det här. Lurik säger lurik. Ska du pressa till den? Ja! Tryck hårt! Ser den så ut nu då? Wow! Titta! Det vart som en hamburgare nästan. Okej. Nu börjar jag ta den här. Och så kan du ta stekspaden. Ska vi testa? Ja. Så. Ska vi lägga den i stekpannan? Ja. Bra! Där har du en plätt. Bra! Wow. Där är pappa. Nu kommer jag att leva till lite. Då blir den klar. Tallriken då? Ja. Så. Oj. Här. Du får det här. Tack. Vad gott. Jättegott. Vad är det för något då? Pannkaka. Ah, pannkaka. Mums. Wow! Vilken häftig lera. Ska jag skriva Minou i leran då? Ja. Wow! Oj, där var det nästan ett M. Nu måste jag ha en kol. Oj! Jag måste ha sådär. Jag kan kolla. Wow, vad cool. Vi prickar här. Ska vi fylla i dem? Ja, fylla i dem. Så, nu får du kavla och se om det blir platt. Titta vad fint det blir. Bra! De får vänta till maten när det blir rejält. Mamma går också få en. Men ni får vänta till maten först. Så! Ja. Och så kan man göra så här. Kolla här. Wow! Först kan man till den och så släpper man. Åh, den går bra. Vi måste ha lite mer. Alltihop.